Hösten 2010 slöt IF Metall ett avtal om yrkesintroduktion med flera arbetsgivarorganisationer inom industrin. Konkurrensen om arbetskraften ökar ständigt och svensk industri har redan idag svårt att rekrytera medarbetare med rätt kompetens. Det handlar i grunden om industrins och våra företags framtida överlevnad. Det handlar om den långsiktiga kompetensförsörjningen och det handlar om att vi som facklig organisation, vi ska ha ett ord med i laget när det gäller de framtida rekryteringarna och vilken utbildning människor behöver för framtiden. Det stärker våra medlemmar, det stärker våra möjligheter även i framtiden. Fördelen med yrkesintroduktion är att det är en bra komplement till andra utbildningsformer och utbildningsmöjligheter. Vi ser det också som att det ger oss en möjlighet att skräddarsy för företaget och då de här som är, kan bli rekryterade. Yrkesintroduktionsavtalet har ju många fördelar. Det innebär ju att för den unga som vill komma in på industrin så finns en möjlighet att få en kompletterande utbildning samtidigt som man jobbar. Och för företaget så finns ju en möjlighet att få in en anställd till en lägre kostnad till att börja med och sen kunna utvecklas tillsammans under det här året som det pågår. Förhoppningsvis leder det till ett jobb sen efter den här perioden är slut. Snittåldern är faktiskt relativt hög i företag. Den har gått upp lite grann på många ställen och vi kan se att inom de kommande 10 åren så kommer en ganska stor andel av personalen att gå i pension. Vi brukar lite förenklat säga att på 10 års sikt så kommer ungefär 30% av de anställda inom arbetarkollektivet att gå i pension. Syftet är att stärka individerna och också få en mångkunnighet på företagen. Vi måste jobba generellt med kompetensutveckling inom industrin och då stärker vi individerna genom en yrkesintroduktionsavtal med utbildning. Det är det viktigaste. Det har fungerat väldigt, väldigt bra. Det är en fråga som vi gemensamt har. Det är en fråga med gemensamma utmaningar. Det finns inga olika tyckande i det här. Det är precis lika viktigt för IF Metall som arbetsgivarorganisationen att vi får personal till vår industri för att överleva. Om man ser 10 år framåt i tiden så både tror jag och skulle jag vilja att det här var en naturlig del i företagets arbete med sin egen kompetensförsörjning. Jag tror att när vi får jobba vidare med det här och tiden får gå och det här blir mer känt och mer väletablerat, då kommer fler och fler företag att uppfatta yrkesintroduktionen som en fullständigt naturlig del av sin egen kompetensförsörjning.